Got där, ja. Det är, nu är vi här, äntligen, den andra deltävlingen. Och ja, det har nu också visat sig att en av artisterna, Lisa Ajax, tävlar för fjärde gången. Älskar att tävla i Melodifestivalen så mycket så att hon inte bara är tillbaka i tävlingen, utan hon har dessutom dragit med sig sin, en kompis. Helt enkelt, efter en om och men, tror ju vi i alla fall. Men nu är de båda här, Nielo och Lisa Ajax. Välkommen till oss i Melodifestivalklubben. Tack, vilken ära för oss. Härligt. Ja, Nielo, du tävlar ju för första gången här borta och du står ju såklart inte ensam. Men hur känns det för dig i ditt fall? Att stå på scen i Globen. Det känns fantastiskt. Att tävla i musik, ja, jag tänker inte på det så mycket. Jaha. Det är mest jag ser fram så mycket mot att göra ett sjukt uppträdande bara. Och få göra det när så många tittar, det är helt fantastiskt. Det ser jag så mycket fram emot. Det kan jag tänka mig också. Ni har ju fått möjligheten att repa lite grann. Var det pirrigt redan då möjligtvis, eller... Frågar du mig eller Lisa eller båda? Ja, båda. Lisa, kör du. Alltså det är alltid nervöst första gången man liksom ska göra med allt. Men jag har faktiskt känt mig hyfsat lugn idag, vilket har varit skönt. För då har jag kunnat verkligen ha mitt fokus. Jag har varit fokuserad, känner jag i alla fall på repen. Men alltså, det är klart, det är alltid nervöst. Om man blir så här, undrar om det sitter nu. Och sen efter första, om man känner så här att ja, men det här satt ändå. Då blir man ju lite mer lugn, tycker jag. Hur var det för dig? Det var ju skitnervöst. Men, nej, men jag tänker att det är väl ganska naturligt att det är så. Ja, men med tanke på allt som man ska hålla koll på. Jag tycker inte det är nervöst att köra alltså, på själva scenen framför en massa folk. Jag tycker det som ger mig mest nervositet är nog mer att hålla koll på allting samtidigt. Min simultanförmåga är väl inte topp 100 liksom, men jag ska nog duga för att kunna genomföra det här ändå. Men det känns bara bättre och bättre. Stämmer det att du har fått hypnos för dina nerver? Om jag har fått hypnos? Ja, visst. Eller var det bara för skämt? Kul att du sa det, Sara. Jo, men det stämmer. Visserligen genom en app, hon som leder samtalen i appen, hon ska vara svinduktig på det där. Så att när jag kom första dagen då igår så var jag helt kolugn. Jag körde inte den här hypnosgrejen idag. Så att jag kan definitivt säga att det gjorde skillnad. Så jag, kanske inför imorgon ska jag lägga mig i badet igen och gå igenom och andas djupt. Kan också göra det tillsammans. Ja, i badet. Nej, alltså. Man behöver inte bada tillsammans. Nej. Men det är klart om du vill. Jag skojar. Wow, alltså. Ja. Men jag måste ändå få fråga. För alltså, det här är ju inte den första låten som ni gör tillsammans. Ni har ju släppt en låt som heter Ingen annan förra året. Men ni verkar ju, och nu tävlar ni ju liksom typ i någonting så stort som Sveriges största musiktävling. Tillsammans också. Hur kan man säga så här? Hur hittade ni varandra först och främst? Och hur kom ni på att ni skulle tävla i Melodifestivalen tillsammans? Ja, alltså. Ja, men det började ju där. Ja, men egentligen började det med att du gjorde en låt med min pojkvän Max. Och då lärde vi känna, alltså vi lärde inte känna varandra, men vi träffades i alla fall någon gång där på musikvideoinspelningen. Och sen efter det så skulle vi sitta i studion båda två den dagen. Och då blev det bara att våra sessions liksom, vi gjorde en och samma session. Och då skrev vi då Ingen annan. Alltså Lisa hade inte så mycket val. Hon har satt sig där i studion med våra gemensamma kompisar och började skriva på en låt. Och helt plötsligt stövlar jag in. Och Lisa bara, okej då, han får gå med. Nej. Nej, men sen skrev vi den låten. Den blev skitfett. Släppte den. Och sen nu inför det här så var det ju tvärtom. Där jag börjat på en låt. Och så frågade jag Lisa när den var klar. För vi kände att det behövdes lite...
spätta och magi på i det högre registret där jag inte kommer upp. Och Lisa bara kommer in, bara bombar in hennes partier i låten och det bara låter som 100 miljarder dollar. Det är fantastiskt. Så att det, och på den vägen, sen blev vi antagna då i Melodifestivalen och det var ju helt sjukt. Och vi tycker mest att det är så roligt att få göra det här tillsammans, båda två. Det är kul att göra tillsammans med en kompis. Det kan jag definitivt tänka mig. Men ja. Men det var redan klart liksom i första början över att tror du att jag bryr mig skulle tävla i Melodifestivalen eller att ni verkligen ville, den här är ju verkligen den bästa mellolåten, det här måste alla svenskar lyssna på. Ja, men det kändes nog som att det här är så långt mello jag någonsin har sträckt mig i min musikkatalog i alla fall. Det kändes som en låt som kan slå brett liksom och som många kan ta till sig. Och som också är mer upptempo än vad jag brukar göra. Sådär. Så rappar jag inte så himla mycket i den heller. Men det gör det ju faktiskt inte. Nej. Det har vi också fått höra. Vi har ju hört låten också. Så att... Ja. Vad tycker ni då? Ja, men jag tycker ju att det är en sån rolig kontrast att det är en väldigt glad och fartig låt i melodin. Men när man lyssnar in sig lite mer på texten så är det ju liksom... Vi har alla varit där efter ett break liksom så. Jag försöker att återhämta sig, men liksom, tror du jag bryr mig? Och sen det här med att smiling med det snea leendet, liksom, jag tar på masken igen. Hur är den kontrasten, känner ni? För om man ser numret, vi har ju tjuvkikat lite på numret efter ert första genomdrag här också. Det är ju väldigt, ja men det är fjädrar och det är liksom pastell och så, men samtidigt är ju budskapet jäkligt trasigt, eller vad man ska säga. Ja. Hur kom ni fram till det numret mitt i allt? Liksom? Man vill ju behålla den ganska lekfull och inte för dyster. För du har ju fattat den helt, att det är verkligen så att man försöker resa sig upp, men kanske gör lite för tidigt. Men då är ju det här att man sätter ju på en fasad och låtsas som att allting är bra och man går ut och festar och har kul och man ser så glad ut, men innerst inne så... har man gått sönder. Så det är ju det man också vill få fram i numret. Att det känns väldigt glatt och härligt. Fast om man verkligen lyssnar. Och det är samma sak om man verkligen liksom pratar med människor. Eller tittar på människor. Så kan man ju se att det bara är en fasad. Ja, och det är väl det som är nyckelordet i vårt nummer också. Att det ska kännas väldigt fasadigt och plastigt på något vänster. Liksom. Mm. Det ska kännas nästan lite surrealistiskt. På något vis. Och väldigt så här. jag är så glad. Och jag tyckte det var så himla fint, Sara, att du nailar precis exakt det som jag hade i huvudet när den skrevs liksom. Baby, jag var där för 2 månader sedan. Så att det var liksom Nej. Men alltså, oh, herregud, Tinder har så mycket att bjuda på. Det är lugnt nu alltså. Ja, precis. Tror att jag bryr mig, kan du bara säga och bara smacka på. Nej, men fan, lycka till på Tinder. Det kommer gå bra, Sara. Det kan nog behövas i... Ja. Den turen kommer definitivt behövas i väldigt, väldigt många människor, oavsett ett breakup eller liksom typ jakten på den nya kärleken, definitivt. Och jag tror nog definitivt att ni levererar väldigt mycket där också, inte minst i Melodifestivalscenen också, och på Spotify-listorna, och på allting annat som kommer efteråt. Ja! Vi hoppas det. Definitivt, definitivt. Ja, det jag tänker mig på... för Lisa Ajax, du har ju, det är ju inte första gången du tävlar i den här, som sagt. Och, men det är ju däremot första gången du tävlar på svenska. Och det har ju du också känt dig väldigt van med nu också ett par år och sådant. Men däremot så kommer det ju vara en helt annan genre. Det har det ju varit ända sedan hela det här språkbytet också. Men du verkar väldigt, trots detta så verkar du väldigt lugn. Och inte rädd över att människor ska liksom typ känna... Nu, det, ja. Det kanske är därför som du kör en låt som heter Tror du att jag bryr mig? Men hur känner du? Nej, men för jag,
Jag tror att jag är så lugn bara för att jag typ har tänkt bort hela så här, tävlingsdelen. Det tror jag vi båda har. Alltså, vi båda är typ väldigt fokuserade på att bara göra ett bra nummer och liksom en bra, så, som bra insats man själv kan göra. Det är, det är det enda fokuset att så här, vi ska göra så bra som vi bara kan. Och för tidigare år så har jag tänkt mer på, alltså på tävlingen. Och jag kom på det här om dagen, jag bara, men gud shit, det är en tävling också. Undrar hur folk kommer ta det. Och det får vi ju se. Men jag tänker att där är inte fokuset. Och det är nog därför, om man tar bort fokuset från det, så kan man ju mer bara gå in i sig själv och prestera så bra som man själv bara kan. Vilket jag tror är väldigt viktigt. Vi har inte ens, vi har inte pratat om att det är en tävling typ en enda gång. Det är vi har mest bara pratat om att göra ett bra performance. Liksom. Ja. Det är det viktigaste. Sen kan man ju inte påverka hur det går. Så att, nej, det är väl vi lika får bra. Se. Ja. Vi får definitivt se och vi får definitivt hoppas. För det kommer ju säkert gå bra oavsett vad. Inte minst för er. Så. Ja, men vi var klara där borta egentligen. Och vi är så himla glada över att ni ville vara här tillsammans med oss i Melodifestivalklubben. Ja, men så... jättekul! Tack så mycket. Ja, då. Hoppas vi ses sen. Det gör vi säkert. Tack, tack, tack så mycket. Hej då. Ha det så jättegott. Tack snälla. Mycket.